Allen Åbel, Blanc de Blanc en Cru, och den har varit en trogen följeslagare och hängt med oss sedan vi öppnade faktiskt. Ett litet familjeägt champagne som ägs av en bror och en syster, och de driver det tillsammans med familjen och håller småskaligheten. Chardonnay-druva från Grand Cru-området Chouy, krispig, syrlig fräd, gröna ton av äpplepär och god citronskalskänsla. Vi har isopsa, det är en helt yoghurt, lite saltad gurka, picklat ingefära och örter, torkat på trädgården här precis utanför. Mm-hmm. Har man frankostill, frankostill och ringrullar. Så vi tar oss lite längre söderut, vi tar oss till Beaujolais utanför Lyon. Beaujolais tycker jag är en så härlig vinregion, där händer ganska mycket nu och de börjar liksom hitta en ny modern stil, och det kommer att gå från hela vägen. Tiamma bläckfisk, fisk och skagare. Den är bara pannstekt snabbt som vatten tillsammans med lite olja, salt och fast citronjuice. Botten så finner ni även lite sorterade vaxbönor. Runt omkring har vi sotad vitkål toppat med lite smörstekt råg. Du har även ett skit gjort på blomskan som smakar upp lite pannor. Hoppas det smakar. Har du fått ett orange vin gjort på druvan Grauburgunder som den är känd som i Tyskland och Österrike. Över världen är den väl känd som Pinot Gris helt enkelt. Mellan den vetenor, faktiskt en vegetarisk sådär. Den är baserad på zucchini. Så botten finner du grillad zucchini tillsammans med lite semitorkade tomater. Även en rökt majonnäs toppad med lite tunt hyvlad zucchini som vi har smakkokt. Sen toppar vi det hela med olja på rosmarin. Vi får en pingvån helt. Vi stycker ner flera. Rimmar var en satt. Köttar man kan sätta sig. På skåret sätter vi en form. Som vi sedan skår såsen. Till detta har vi även lite sommargrönsaker. Då har vi grillad broccoli. Tillsammans med lite nyskal och sedan sorterade soppar. Även en älvdalsrom. Och sen tillbaka till såsen. Det är gjort på pingvånsfond. Som vi sedan monterar med massa smör. Smaksätter med lite ättika. Avslutar med gräsen. En härlig ost. Som kommer från Savoy. Äter mangodin. Och det är ju en rödkittost. Du har även inlindat lite grann. Den lagar i 6 månader. Och som jag sa, kommer till nästa dag. Den är du även av OC-skydd. Vilket betyder att mjölken är opassiserad kunden. Måste vara mjölken som hos den är kokt. Ovanför 200 meters höjd. Uppe i bergen då. Och till den här osten så har jag då även fått knäcka sin bakad osten. Smaksatt med lite dillfrön, frankor och då även lite bra. Sen är det även lite härlig blomsterhonung från Rösa Skattlöv i Skåne och Spargård i norra Skåne. Tyvärr att... Vaniljfrä, så har vi vit choklad, den kommer från svenska kakobolaget. Det är platt och salt marinad.